Det är val idag, ja. 11 september, ja. Ja, jag tänker, ja, är det vuxna över 18 som är förstörda som får rösta, ja. Ungdomar, de röstar inte. Men såklart, vissa av dem följer ändå valet, tror jag. Ja, sociala medier. Även om de inte röstar, ja. Såklart! Det är val. Och vad är det vi har? Rösta på mig, olika partier. Rösta på mig. Om du röstar på oss, vi ska förvandla ditt liv till ett paradis, med andra ord. Det är så jag tolkar det. I alla fall, de har skickat ut sina kort, ja. Sina reklam. Rösta på mig, vi förvandlar ditt liv, ja, det är olika partier, vänsterpartiet, ja, byt system, inte klimat, står det, vänsterpartiet, ja. Aha, och Sverigedemokraterna, ja, vad har de här för budskap? Har de lagt här? Men såklart, något som jag vet om Sverigedemokraterna, de är emot invandrare och olikheter. Om jag förstår rätt, jag kan ha misstolkat dem, ja. Du vet, ibland vi misstolkar varandra, men vad jag förstår, de inte tolererar olikhet som hur vi ser ut. Men oliktänkande kan jag tolerera dem, men såklart. Vi är alla en del av god energi, det kan vi ta hur vi ser ut, ja. Om vi är svarta, vita, gula, gröna eller blåa, vi alla är en god av samma energi, god energi, ja. Såklart, de programmerar från olika generationer som säger till oss att vi är olika varandra på grund av hur vi ser ut, vad vi är födda. Ja, vi alla bor i universum, paradiset, ja, planet Öd, ja. Överallt i paradiset är faktiskt vår hem, för vi är en del av samma energi, ja. Såklart, vi vet att människor har bosatt sig i olika länder i många generationer och vi respekterar det. Ja, vi ska kunna respektera människor har bott där för oss och vi respekterar dem. Men om vi reser till det stället, vi ska kunna känna oss hemma. Ja, för vi är ju samma energi. Vi ska ju kunna känna oss välkomna och oliktänkande ska tolereras. Och så vidare. Vi ska inte kunna behöva kanske försöka promenera över varandra. För vi tycker, ja men ni ska passa er. Det är faktiskt vi som har bott här först. Ja, vi ska kunna ju visa kärlek och respekt så gott vi kan mot varandra. Ingen av oss är perfekt. Vi alla har vår perfekt, icke perfektion, ja. Vi alla förtjänar kärlek och respekt. Och det är jättebra, ja. Men såklart, ingen parti har perfektion. Alla partier har perfekt, icke perfektion. Precis som varje en av oss människor, ja. Vi har perfekt, icke perfektion, ja. Vi har idéer som andra tycker är bra idéer. Och vi har idéer som andra tycker inte är bra idéer, ja. Åh, ja. Det var Vänsterpartiet, det var Sverigedemokraterna. Ja. Och vilken parti med? Socialdemokraterna, de är ju också en parti som också är här, det där, ja, vad står det här? Ja, Socialdemokraterna. De är ju en parti som är till att hjälpa till människor, till att vi ska tolerera olikhetstänkande och så vidare och olika människor. Ja, såklart. Det tycker vi alla är fantastiskt, ja. Och såklart, alla partier som sagt har perfekt, icke perfektion och det är bra att förstå det, ja. Och samtidigt, klar, om vi ska gå punkt efter punkt, det är då så vi ser det, att varje parti har
icke-perfektioner. Och samtidigt, jag tänker, vilken parti är mer? Ja, det är Miljöpartiet. Miljöpartiet och Liberalerna, ja. Ja. Så det är ju så det är att vi ska veta. Miljöpartiet, det är ju, vi tänker på miljön, vi återvinner saker, kläder, ja, skor, våra frys. Ja, från topp till tå, vi ska se till att vi kan återvinna saker som går att återvinna. Och tänka på miljön, ja, vi kan ju använda cyklar istället för bilar. För ställen som vi vet, det går med cykel och så vidare. Men ingen av oss är perfekt där heller. Vi alla har perfekt icke-perfektioner. Och den saken är klar, ja. men såklart, Miljöpartiet, det låter ju så väldigt härligt. De vill förbättra vården för människorna, tryggheten, ja, hälsan, naturen. Det ska grönas, paradiset ska grönas, fortsätta gröna med kärlek och vi ska njuta av det. Så det är ju fantastiskt. Och liberalerna, ja, barnen, ja, det börjar med barnen, det är sant. Barnen är ju framtiden, ja, barnen är framtiden. Och vi ska se till, vi programmerar barnen hälsosamt, ja. Hälsosamt, det vill säga vi hjälper dem tidigt och hälsosamt, ja, att såklart. Människor med olika bakgrunder ska kunna jobba mot varandra och stödja då barnen tidigt. Att, även att de är olika, de är samma, ingen är bättre, ingen är sämre. Och alla ska ha samma möjlighet till ett bra liv, ja. Och till oliktänkande och vara en att vara som man är, ja. Jo, klart. Det där vi och dem, det är ju så vi programmerar olika samhälle. Ja, vissa säger, jag ser inte fara, jag ser bara människor. Men sen hur, med beteendet, man märker ju att denna människas ord inte passar in med denna människas attityd eller action eller beteende. Ja. Så vissa av oss, vi kan lätt förneka. Att nej, ja, absolut inte rasist. Men sen det är ju hur man beter sig som människor kan märka. Man har hört en ordspråk för att veta vad någon tycker och tänker. Du ska studera människans beteende, inte ord. Ja, ord. För många gånger, vi skäms ju att visa att vi... Vem är... Vem är the bad guy here? Ingen av oss vill säga, jag är the bad guy, eller hur? Vi alla änglar, ja. Men vi alla ju har den här änglar-energi, också demon-energi, ja. Det vill säga solen och månen. Egentligen solen och månen, det är vackra energier, det är bara vi missförstått den mörka sidan och tror att det har med demoni att göra. Men när det är solig, vi känner oss glada och njuter av solen, ja. När det är natt, vi njuter av månen, ja. Det är egentligen inget fel på de två energier. Det är bara vi blir rädda kanske av mörkret och börjar tänka det här med demoni och göra hej, ditan och datan. Jag kommer ihåg faktiskt en man som faktiskt attackerat mig och skrämde mig. En gång i tiden, jag kommer ihåg någon minister, varit minister som var svart. Jag vet inte om det var Saboni eller en av ministerna som var svart, ja. Så jag kommer ihåg den här mannen. Vi träffas, vi känner knappt varandra. Vi var grannar lite sådär på distans, ja. Så jag kommer ihåg, jag var ju då med en av exet, ja. Sen såklart, den här mannen, när vi träffades... Han attackerat mig med sin kroppsspråk. Vad sa han till mig? Han sa till mig, vår nya minister ser ut sådär som dig. Med en attityd. Jag kunde märka att han tycker inte att den nya minister ser ut som hon ser ut. Ja. Men om den minister, om hon var vit, då har han inga problem med denna minister. Ja, eller hur? Men problemet att han attackerat mig, det är ju vad jag har gemensamt med denna minister. Tycker han är ju fargen, ja.
så att det är fel att den minister ska vara minister där för färgen. Ja, för han har ju program att det är något fel med svärdhet, eller hur? Och jag skulle bara bli attackerad på grund av att jag är svart. Ja, hade jag varit vit, då jag släpper det att han attackerat mig. Han skrämde mig. Jag bara, får ni, jag minister, sådär som du, ja. Så jag tänker, okej, han tänker väl, han förtjänar den här ministerrollen bättre än hon som är minister där, ja. För han tycker han har favoritfärg. Han har ju den program från ungdomen. Att han har favoritfärg och därför han förtjänar denna positionering bättre, ja. Så varför ska någon svart människa skulle bli attackera för det? Ja, han gör väl så gott han kan med sin program. Ja, jag tänkte, ja, jag blev så skrämd och faktiskt ta distans med människan och titta på honom och inte sagt någonting och bara promenera vidare. Och så där, jag gick och försökte prata ut med den pojkvän jag varit tillsammans med som också såklart ser ut som han själv, som attackerat mig. Men pojkvännen har inte sagt någonting, han bara hör, men han är tyst. Han inte... För jag tänkte, ja, det är inte lätt människor att sådana olika program kan göra ibland vi skadar varandra, ibland även skadar människor ihjäl på grund av de här programmeringarna som säger till oss att något är fel med andra människor på grund av deras färg. Hallå, ingen av oss är bättre eller sämre på grund av färgen eller religionen eller positionering i samhället. Vi ska ju kunna behandla varandra med kärlek och respekt, eller hur? Ja, men såklart, det är inte lätt. Denna mannen, ja visst. Då jag ser honom, någon gång vi säger hej till varandra. Jag ser såklart, han väl är en snäll människa skulle jag säga det. Men såklart, han har sina programmeringar och han hade emot, ja. Han tycker det ska finnas bara minister som ser som han själv. Han tycker han skulle förtjäna den positionering bättre. Ja, varför ska de... Ja, men... Såklart, det är ju inte hans fel att han hade en programmering. Så det är därför jag tänker, det börjar med barnen. Ja, vi ska ju kunna programmera barnen tidigt med olikheter. Att alla människor lika värde som människor, det kvittar färgen, ja. Men när man pratar med människor förnekar, de säger, jag ser inte färg. Men sen, klart, i skolan, redan på dagis, de som är lärarna till barnen, om de har de programmerat om rasism, vad är det de tror de programmerar i barnen? Ja, de är inte ens medvetna om deras beteende. De klarar kanske bete sig olik med dem, men de kommer inte våga erkänna det om man skulle komma i diskussion med dem om det. Det är människor kommer att förneka att de gör det, förstår du? Men det är inte vår fel, det är ju programmering från generationen av att andra är bättre på grund av färgen, på grund av religion, på grund av ditan och datan. Det är en lång lista med det, ja, så klart, det är ju det bara med barnen, men man ska inspirera barnen tidigt genom att behandla dem samma, ja. Man har ingenting att vinna och behandla andra bättre än andra på grund av färgen. För det kommer ju skada barnen när de blir uppväxten, ja. Att de kan bli förälskade i någon med annan färg, men de har en program i dem som handikappar som typ står i vägen i den förälskelsen. Jag tänker, men jag har ju denna programmering som säger till mig att det något är fel med människor som ser sådär. Och såklart, en av han får det där, han sagt det till mig. Han sa till mig, ja men vi är ju programmerade att inte tycka om andra människor. Något sånt, han sagt något uttryck, ja. Att vara rädd för andra människor, det är precis jag tror det han uttryck säger, ja. Vi är ju programmerade att vara rädd för andra människor. Det är ju inte bara han, det är ju så i alla samhällen. Vi är programmerade att vara rädd för andra människor. Ni ska akta er för de där svarta människor, eller för de där vita människor, eller för de där multikolla människor. Vi ska akta oss för dem. Ja, det är ju synd att skrämma folk så tidigt. Att de ska vara rädd för andra människor, ja. Och sen när människor blir vuxna, kan jag förälska sig i andra människor
Och då försöker låtsas som ingenting, men i beteendet man ser tydligt, det är någonting, what is going on? Ja, ingen av oss är perfekt, vi alla har perfekt, icke-perfektioner. Om vi har samma färg eller inte, det finns saker som funkar och saker som inte funkar i en relation. Men såklart, jag tänker så här, det är inte lätt, det är inte lätt. Ingen av oss, vi alla har vår perfekt, icke-perfektion. Men såklart, jag bara menar, det ska börja tidigt på dagis. Ja, men de som är ju lärarna, vuxna som hjälper barnen, ska ju ha en program. Ja, att veta hur man handlar med människor med olika bakgrund, eller hur? Men om de inte har det och vet inte hur man handlar, såklart, de kommer ju behandla dem olika redan tidigt. Och då det är det som försatt tills de är vuxna, att folk försöker handla varandra olika och sen förstår du vad jag menar? så jag bara menar, det är ju bra att kunna i alla fall börja rätt från början, ja? Annars det blir såna krock som gör folk förvirrade, förstår du? Att folk sen blir vuxna och kanske tänker, ja men du, jag förtjänar din kvinna, för den kvinna faktiskt är ideal precis som jag. Ja, och du, eller jag förtjänar den kvinna bättre för vi har samma färg. Du vet, det ska ju minska att folk går och attackerar varandra i de här situationerna, att skälla varandras partner, för man tänker, det är faktiskt den här färgen är min färg. Du har stulen det från mig, så låt mig stål det tillbaka. Ta färgen tillbaka, ja. Så ja, men det här bästa positioneringsarbete, jag förtjänar det bättre, ja, på grund av min färg, eller på grund av min religion, eller på grund av lite och data. Så du vet, vi ska ju kunna faktiskt minska de här små grejer, ja. Så jag hörde ju klart en tjej som sagt till mig så här, ja, jag sökte arbete, ja. Jag hade all kvalificeringar för att få det arbete, ja. Men någon annan som har mindre kvalificeringar fick arbete, ja. Det är på grund av bakgrunden de har kollat, ja. Den personen fick ju arbete förtur redan på grund av utseende, hur människan ser ut, ja. Och den andra har inte fått arbete på grund av och har, ja, enligt papper, bästa kvalificeringar. Så det kan veta om det är bäst kvalificeringar på pappret. Om den person som har tagit arbetet hade bästa kvalificering från pappret, kommer den person väljas också. Ja, men så det betyder att det kvittar om pappret, vad pappret säger eller inte. Ja, men jag tänker såklart, det är ju synd hur vi programmerar och säger, ja, men du ska kämpa och läsa och få bästa betyg och få att du ska kunna ju förverkliga ditt liv, för att du ska kunna få den här bästa positionering. Men det finns i alla samhällen, ja visst. Men jag tänker, ja, det är inte lätt. Så folk tänker, ja, vi ska ju få oss tänka på våra, jag förstår, man ska ju fylla sin egen kopp, vi har hört det, man ska fylla sin egen kopp innan man fyller någon annans kopp, det har vi hört, ja, men det gäller ju den där personlig kärlek mot sina medmänniskor, ja, så klart, man ska ju kunna ge själv kärlek innan man kan dela det med andra, ja. Men såklart, när det gäller en sån situation, ja, det beror ju på vem är det som anställer, såklart, ja. Så man har hört detta även i skolan, vissa olika elever kommer till debatt, ja. Man har hört det att vissa, de säger, ja, klar. Men jag tänker att visst, ingen av oss är perfekt, vi alla har vår perfekt, icke-perfektion och allt låser sig. Så det är det, att vi behandlar människor beror på hur de ser ut, var de kommer från. Ja, man har hört det, eller? Men tror du inte folk förnekar detta? Har det inte själv drabbat mig? jag läste psykiatri och sen fick sommarjobb i den här LSS boende, ja, klass, jag praktiserade i en träffpunkt och sen jobbade samma jobb i en boende, ja.
Men såklart, denna arbetsledare vill ju inte ha mig där. Men såklart, kanske hon blir ju orolig på grund av det kom i media. Någon blir mördad på grund av hennes färg. Skulle jag tro på ett arbetsplats av en psykisk sjuk person som då har huggit henne ihjäl. Det kom i media. Antingen henne eller honom ihjäl, ja. Så såklart, jag vet inte om det oroade henne när jag jobbade där i psyket, men ja. Av något anledning, jag tänkte, okej, jag var ju över 18 år. Jag är inte så ung för att inte kunna hantera jobbet. Men såklart, hon har något anledning. Men såklart, jag såg i andra delen i träffpunkten, det var ju en ung tjej precis som mig som är där och jobbar där. Men skillnaden är bara färgen, ja. Så jag tänkte, ja visst, jag förstår, det är inte alltid lätt. Men såklart, jag tänkte, visst, den nyhet som kommer på nyheterna, det kan vara det som har oroat arbetsledare. Och hon valt att göra vad hon tänker jag ska göra, ja. Så hon sa till mig, ja men jag tror hemtjänsten skulle vara ett bra, att du kan börja där i hemtjänsten, ja. Men jag tänkte, ja visst. Men såklart, alla ska ju kunna ha samma möjligheter i ett rätt samhälle, ja. Så det är ju det jag precis pratade med denna kvinna. Så att, ja, det finns faktiskt i vissa länder man hör folk bli fängslade när de öppnar deras mål och ska prata vad de har på hjärtat. Ja, deras motståndare sätter dem i fängelse för de vill inte att de ska uttrycka sig och göra protest, ja. Så denna kvinna sa till mig, ja, det är ju diktaturiskt det handlar om när man får inte uttrycka sig. Det är diktatur, ja visst. Men för en rätt samhälle, folk ska kunna säga vad de har på hjärtat. Ja, man ska kunna prata. Och sen bemöta någonstans i mitten och kompromissa. Ja, men i vissa länder det finns någorlunda demokrat, ja. Men i vissa länder det är mycket diktatur, ja. Du får inte öppna munnen, ja. Det är ju ledaren som bestämmer här, ja. Du ska inte öppna munnen. Om du öppnar munnen, du sitter i fängelse. Ja, visst, eller kanske, vad vet jag, kanske visst, till och med kan mista livet, vet du. Så det är faktiskt, tycker jag, så här, i den här modern civiliserade tid som vi befinner oss. Vi ska kunna tolerera olikhet tänkande och olikhet utseende, ja. För vissa säger, ja, men du ska inte öppna munnen, ja. Din färg, det är något fel på din färg, därför du har inte rätt att öppna munnen, ja. Jag tycker inte något är fel med min färg, jag tycker jag har rätt att öppna min mun, precis. Du vackra själ, ja, vi alla är en del av denna vackra energi, ja, nummer ett energi, god energi. På så sätt, varför skulle vi inte kunna prata om vad vi har på vår hjärta, kropp och själ? Vi ska kunna göra det vackra själar, om vi är unga eller vuxna. Ja, unga de röstar inte, men ändå. Jag tänker det kan vara bra att de redan tidigt kan höra debatten vad människor har på hjärtat och snacka. Så om de kommit kanske och har intresse att vara politiker. Så de ska kunna tänka och kunna se oliktänkande hur människor. Ja, men genom att umgås redan med människor med olika bakgrund, man lär sig redan mycket. Ja. Så ungdomar när de är unga, de umgås, inga problem. Ja, tills de är doktoriserade. Doktorer, ja, du vet när vi blir vuxna, vi blir doktorer för att programmen håller oss, och vi börjar vi och dem. Men när vi är unga, vi tänker inte vi och dem, vi leker alla och har roligt, ja. Men när vi blir vuxna, vi börjar vi och dem, ja. Vi och dem, ja. Vi och dem. Men det finns inte vi och dem, det finns bara vi. Egentligen. Vi och dem är bara illusion som programmeringen har programmerat oss, ja. Så vackra själar. Jag hoppas att den här videon kan hjälpa dig att resa här i paradiset planet Öd, ja. I alla fall den här vackra själ som har attackerat mig på grund av den minister som han sett som blir minister av, som är svart som jag, ja. Säger hans, vår nya minister så sådär som du och skrämde mig med sin kroppsspråk. Jag bara, vad har jag gjort? Jag blir attackerad bara av min far. Ha? Tänk dig, hade jag varit vid som han om han skulle inte attackerat mig? Ha? Tänk dig hur det kan gå till. Alltså, det är inte lätt. Och såklart, han får detta, när jag förklarade honom, han hade sagt enda ord, han bara lyssnade. Och
precis. Jag är såklart medveten vad det handlar om. Ja visst, det handlar inte om rasistisk programmering. Ja visst. Det finns i alla samhällen såklart. Och såklart, om man skulle gå i alla samhällen och fråga, har ni här rasistiska programmeringar? Såklart, folk kommer säga nej, åh, vi har inte de där programmerarna. Vi ser inte på färger, vi tror på den där rätta samhället. Men såklart, alla samhällen gör så gott de kan för att integrera så gott man kan. Ja, det är ju inte lätt. Programmering som har gått i generationer ska bara försvinna på sekunder. Nej, det är ju, så lätt är det inte. Det kommer ta sin egen lilla tid, process, innan människor tolererar mer och mer av olikheter. Ja, visst. Men såklart, jag bara menar, ja, det blir ju problem ändå om människor med samma färg, om det även inte finns olikheter. Ja, tänk dig då det kommer olikheter. Ja, såklart. Det kommer bli mer soppa. Men såklart, det finns alltid lösningar till varje soppa, till varje situation, ja visst. Men såklart, vackra skälen. För att lösa problemet lättare, det ska ju också finnas denna olikheter, ja. Olikheter, på grund av att det finns problem av olikheter, så det är ju olikheter kan lösa problem av olikheter. Så svårt är det inte att räkna ut, eller? Men såklart, egentligen det finns inte olikheter, vi alla är en och samma färg, eller en och samma energi, även vi manifesterar olika färger, menar jag. Så vackra själ, jag hoppas den här videon kan hjälpa dig att resa här i paradiset. Just nu känner man så tacksam och inte lite god energi, mamma Gaia. Ärkeänglarna, anden, wow. Vår spirit guide, spirit team. I synliga ren och osynliga ren, oändligt tack för att ni supporterar oss i vår resa här i paradiset planet Ör. I den här vackra tiden, sugo tiden, Aquarius är informationens tid, guldens tid, oändligt tack god energi. Oändligt tack god energi. Oändligt tack att du delar din kärlek med oss alla. Och inspirera oss både unga och vuxna att tolerera olikheter. Ja. Olikheter. Ja. För även att vi manifest olika. Det vill säga vi kommer till denna reinkarnation och har olika kostym. Ja. Det är typ att gå i en garderob. Det finns olika kostym och färg. Och då du väljer den kostym du vill i denna reinkarnation. Så det var därför vi ser ut olika så fantastiskt vackert. Så precis när vi ser olika vackra blommor av olika färger. De färger vi ser i regnbågen. Det är ju så fint det är egentligen. Och när vi lagar mat, vi ser de olika färgerna. Du vet, man blir glad bara. Eller hur? Det är ju det som är fantastiskt, ja. Som någon säger, man ska inte laga mat med rasistiska beteende. Ja, bara en färg av mat. Man ska blanda färgerna. Så vi ska blanda lite humor i det, ja. Men jag tänker så här. Så vackra själ, jag hoppas den här videon kan hjälpa dig på något sätt. Oändligt tack god energi att du delar din inspiration, uppriktighet, kärlek, wow. Med oss alla, hela mänskligheten. Wow, happy election everybody. Glad val allihopa. Oändligt tack god energi för allt. Yeah, cool.